utvecklingen har varit fantastisk. Se till exempel på telefon. Det var en svensk som löste automattelefonens problem. Invecklade apparater fullgör snabbt sina uppgifter så snart vi slår an ett nummer. Och både själva telefonen och automatstationens utrustning görs här i landet. Svenska arbetare får sysselsättning genom en svensk uppfinning. Och över hela världen beundras de svenska anläggningarna.